frågan är det där urgamla teodicéproblemet. Hur kan man tro på en god gud då världen ser ut som den gör? Det här är en fråga som säkert teologistudenter framförallt vrider och vänder på varje dag under sina studier. Så vilket bättre ställe att ställa den här frågan än just på Umeå universitet i teologikorridoren. Och här är vad en handfull studenter där svarar på frågan. Alltså, jag tänker att teodicéproblemet vilar ju på tre ben. Alltså det här med att det finns ondska i världen. Gud är god och Gud är allsmäktig. Så att jag tänker att alltså det här benet med att Gud är allsmäktig. Alltså på vilket sätt Gud kan ingripa i allt och styr allt så som han vill. Att det måste ju vara där, tänker jag, som vi kanske har en missuppfattning i vad det här allsmäktiga betyder. Alltså, jag tänker mycket på när det gäller just då ondskan i världen också, så att Gud är god, och jag tror att Gud är god. Men sen att jag tror inte att Gud är liksom grunden till ondskan på så vis, utan i så fall skulle jag säga att ondskan för min del i så fall beror på människans avståndstagande ifrån Gud, att det är en konsekvens av det istället. Sen att, och att det då hör samman med människans fria val också, att göra som den vill. Sen är det ondas ursprung och sådär. Jag tror att det har med människans fria val alltså. Alltså det, Gud är ju allsmäktig, men Gud har ju också valt att ge oss fri vilja. Och man kan på så vis också välja ifall man vill leva och försöka förbättra världen eller leva i liksom de samma gamla spåren, och då tror jag att synden också påverkar där så att det blir ondska. Så jag tror det skulle vara svårt att tillskriva ondskan till Gud eller som en svaghet hos Gud, utan i så fall att det skulle vara en svaghet hos människan som Gud trots allt med alla liksom medel försöker avhjälpa genom bland annat när sen Jesus åkte till jorden. Alltså, ni pratar väldigt mycket om problemet med synd, alltså syndens existens och tillståndet för människan. Men alltså, för någon som brottas med, inte kanske med frågan om synd utan frågan om Gud, alltså att den här traditionella bilden på Gud som god och allsmäktig och kärleksfull och sådär, att det ju, för många så är det ju bilden av Gud som utmanas. Alltså, hur skulle ni svara på det då? Alltså, någon som brottas med frågan om existensen av den guden som traditionellt sett liksom ska vara god och allt. Ja. Ja. Alltså det är som du säger, en traditionell gud. Mm. Eller traditionell bild av Gud. Det är ett väldigt vitt begrepp. Mm. Om man läser i detalj i Gamla testamentet till exempel, då är det ju inte en sån snäll gud på någon gång. Men jag tycker att om man ser Bibeln, då ska man väl se det i helhet och frälsning. Ja. Man kanske ska fokusera på den onda, men man kan se det som en helhet i frälsning. Ja. I slutändan så är det ju frälsning. Mm. Ja. Jag tänker väl också, alltså, på ett sätt, alltså eskatologin är ju någonting som utmanar oss också. Alltså, det finns ändå ett löfte någonstans om att Herren en dag ska gripa in och komma tillbaka. I alla fall så tror jag så. Så kanske du menar att så ett av svaren då till det här, hur kan man tro på en sån gud, är den här slutgiltiga lösningen? Ja, precis. Alltså, det vi lever i nu är inte slutet. Nej, alltså, det här är inte slutet, utan det här är inte det enda som finns. Utan det kommer någonting annat sen. Mm. Och det som kan kännas meningslöst och det som man kallar ondska, alltså att, och inte kanske se en mening med. Jag tänker att som förälder så vet jag att jag många gånger måste göra saker och ting med min dotter som hon inte alls vet meningen med. Mm. När man går och vaccinerar henne, det förstår hon ju inte alls. Nej. Nej, varför någon stack en nål i armen på henne och jag lät det ske. Ja, eller varför jag bråkar med henne och att hon ska på sig vantar när hon inte vill. Mm. När hon ska ut nu. Och sådär. Och hon ser mig bara som elak. Ja.
och liksom att jag ska tvinga på henne någonting. För att i förlängningen vill jag ju ha henne varm så att hon inte blir sjuk när hon är ute. Men alltså att hennes, vad hon ser är ju begränsat. Och jag kan tänka att det är så mycket med det som händer oss som vi inte kan hitta en mening med också. Att vi vet inte varför det händer. Och då tolkar vi det som ren ondska.